Nu ska vi göra en till riktigt snabb måltid som passar superbra till lunch eller middag. Och vet ni, halvfabrikat, det behöver inte alls vara dåligt, utan det kan vara en fantastisk lösning i vardagen. Så idag så kommer vi använda oss av en färdig tomatsoppa. Men vi ska krydda den med lite extra kärlek och så vi får lite bra näringsinnehåll också. Så vi börjar med att hälla upp soppan och så värmer den med den i mikron bara. Så, då har vi två varma tomatsoppor. Men vi ska ju få lite extra energi och näringsämnen i de här. Så vi kommer toppa dem med lite räkor i lag. Kommer vara den ena toppingen. Och på den andra så kommer vi faktiskt använda oss av keso för att få upp proteininnehållet. Och så lite härligt krisp och grönt på toppen i form av sockerärtor. Så tar vi keso på den ena. Och på den andra så tar vi räkor. Sådär. Två härliga soppor på mindre än 10 minuter.